24.00. Tor Ipcar, starten går 5 varv, väntar. Starten går där. Vad ser vi? Jo, Anton Marklund kommer snabbt från andra på målet. Mattias Olsson och vi har Fidde på fjärde platsen. Det är Kvist och Marklund, Ökvist och Marklund. Och kampen av Bjur och kampen av Bjur och Olsson har vi. Olsson drar väl längsta strået där, men då snurrar han och stannar upp hela fältet och trycker ner också Fidde ner i ravinen. Och då har vi Jonas Ökvist helt uppe på den andra platsen. Han måste bli Bjur. Men Fredrik Larsson, han kan väl nästan snart definiera mot en B-final. Jonas Ökvist upp på en andra plats. Jan Olsson trea, Fidde fyra. Och Axel Bjur Marklund också, som fick problem redan i första kurvan. Fredrik Larsson alltså, SM-ledaren, håller på att avancera upp till B-final. Redan på första varvet i A-finalen. Vi har 3 varv kvar att köra nu för de här förarna alldeles strax. Snabbare, 2/10 snabbare Jonas Ökvist. Och han har definitivt inte gett upp. Fidde om att nå en A-final eller en B-finalplats då så småningom. Det har ju inte Mattias Olsson heller gjort, för nu är han uppe och tampas om tredje platsen. I och med att Fidde var inne i alternativspåret. Fredrik Larsson ohotad. Jonas Ökvist har problem i YA-kurvan. Rider upp det då. Tittar vi på Fredrik Larsson, 82,8. 51,09. Jonas Ökvist, 52,2. Han är 2/10. Drygt långsammare än Fredrik Larsson. Fidde 56, då äter han ju inte någonting på det. Man har då varit inne i alternativspår. Mattias Olsson 52,5. Även han är nästan en halv sekund långsammare än Jonas Ökvist. Då är det väl i princip avgjort redan nu när de går ut på det sista varvet. Om de här förarna nu håller ratten och bilen på rätt kul, då kan vi väl nästan nu gratulera Fredrik Larsson och Jonas Ökvist till en B-finalkörning. Ett varv kvar att köra i detta nu alldeles strax då för Larsson, för Ökvist. Än Jonas Ökvist med 400 delar på ett varv. Det är ju ingenting, för det skiljer ju ganska många sekunder. Det skiljer 6 sekunder mellan Ökvist och Fidde på totaltiden nu. Och 6 sekunder, det är alldeles för mycket tid. Dags för målgång alldeles strax. Fredrik Larsson och Jonas Ökvist kommer att gå vidare till B-final i klassen 24.00, klass 2, Touring Car. Här kommer de då mot målflagg, petar i 4 precis innan asfalt. Ja, då slår han av på takten. Det gör Ökvist också, långt innan mållinjen. Då är det avgjort att Fredrik Larsson och Jonas Ökvist går vidare till B-final. Nilsson trea i den här C-finalen, Fidde.